choklad från Hatting. Påskägg med choklad från Anton Berg. Och Blue Step Bank, en bolånebank för timanställda. Du valde din Volvo med stor omsorg. Och nu är det dags för ännu ett viktigt val. Med rätt sommardäck kör du både tryggare och med lägre bränsleförbrukning. Beställ dina däck online eller besök din Volvo-handlare för att få hjälp. Välkommen! Här är nyckeln och ditt schampo. Det är bra.